Oh yeah, oh yeah, squibbity whip, squibbity whip, squibbity bop bop sway. Min fru har lämnat mig för en stor kukad keramiker. Så nu sitter jag här, ensam i mitt paradis, med jazzens blå toner som enda tröst. Yeah. Squiddy. Nu, här ser du en riktig jazzkatt, va? Squibbidi bai, squab squab. Ja, det är ett faktum att världens främsta hjärnor spisar jazz, va? Ja, den kräver sin publik, jazzen. Till synes helt okontrollerat plinkplonk, va? Framfört av naturbarn som tänker med skrevet och dansar med röven, va? Oj, oj, oj.